Sportlov! Hej allihopa! Det är Dogge här igen. Och idag tänkte vi ska spela något spel som är från A10. Nu bara kör vi igång det här spelet så vi kan spela det. Starta spel. Starta spel. Nivå 1. Dulterar vi här. Jag klarar det. Nästa nivå. Va? Oh baby, a triple! Oh yeah! Va? Nej! What's the recommended amount of dedicated RAM I should have to a server? Ooh. Bra. Yes. Nästa nivå. Va? Va? Jag fattar inte. Hur fan? Lösning. Oj. Nej. Det är klart att det är 4. Va? Så jag förstår inte. Ska man vänta till? Tills den är klar, bomben. Inget. Kör igen. Svår den ska vara. Ja, det var nog allt för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi på lördag. När det är sportlov. Men vi syns dess. Ha det bra. Syns på lördag som vanligt. Och hej då.